Hej. Du väljer perspektiv och kalkylblad. Ställer mig cell där. Skriver in 4,5. Och 5,8. Bägge de här måtten är i deciliter. Sen skriver vi in 1630 gram. 780 gram. Sen markerar de här genom att klicka ner och dra. Sen klickar här på staplarna och väljer två variabels regressionsanalys. Sen väljer jag linjär här. Och då får man fram att y är lika med 115x plus 111. Man kan skriva in ett värde här. Och då var den här uppgiften att man skulle få två mått på en vätska i deciliter och sen ett motsvarande vikt. Sen så får man då fram här vad kärlet väger. För att man har vägt, eller haft de här vätskorna och vägt dem med kärlet då. Så att kärlet väger 111 gram. Och densiteten på vätskan är det som är koefficienten här framför x, och det är då 115 gram per deciliter. Och så kan man omvandla det då till genom att säga att en deciliter är 0,1 liter, och då blir det 1154 gram per kubikdecimeter, för en kubikdecimeter är en liter. Så kan man omvandla det vidare till 1,15 gram per kubikcentimeter. Det var allt jag skulle tala om här. Hej då!